Hej allihopa och välkomna till en ny video och det är video 2 helt enkelt och här så då oj jag går för 20 minuter då. Ja. Flott och oj, jag måste dra. Sådär, jag bara stängde min dörr. Ja visst. Jag visste när jag lyckades i staden. Husyta 15 bias. Husyta 18 bias. Jag har i staden. Men ja, det var väldigt trevligt. Jag vet inte vart vi ska åka. Men vi drar här då. Och ja. Sen ska jag spela in lite mer Hypixel och Cubecraft. Hypixel och Cubecraft. Jag ska spela in det nu, men ja. Och vad är det här? What is this? Just det. Men nu går jag tillbaka. Jag tror det är där man måste tillbaka. Så jag är riktigt osäker, men vi chansar på det. Jag valde verkligen fel. Jag är rädd att jag ska slå sönder någonting som jag gör. Det är lite sakta. Men här vill jag bo. Ull. Aj, jag trodde det inte var sådär. Okej, men grusbyggen med. Jag vill ha ull. Vad är det här? Åh, det är en tågrals. Och förlåt ifall det laggar mycket nu för er. Det gör det för mig med. Alltså ni som kollar. Så. Nalle. Mars. Tillbaka. Nice, men gud, vad gör man här? Det är helt makalöst. Vem är det? Här. Hej. Shabba. Yeah.
första början. Ja, men jag håller på att köra. Men det ska vi inte göra. Så jag ska spela med lite mer på Open också. Så japp, så det här kommer bli bra. Men jag bara spelar in i några minuter. Så videon kommer bli ganska kort, måste jag säga. Så väktarhus. Ja, det blir bra. Aj. Det blir bra så att du behöver den här röna, måste jag göra. Och man hör mitt tangentbord nu, tror jag. Men fortfarande har den på den här röna. Nice. Det är ett olika stöd. Ja, men det var... Det är säkert någon sån här. Nej, det var ingen andra gång. Jag tror det var. Men så... komma. Vi ses snart. Det var första rönnen. Så jag har min egen realm dock, ingen online, vi har en Dante och min egen kundbibliotek. Men så vi, jag tycker vi alltså drar in då. Hejdå.